att de jobbar hos Forsberg nu, va? Hör ni, det är min gamla källare. Hos Forsberg nu, va? Hör ni, det är min gamla källare, va? De drar in lådor och bygger upp på dammet och tålstidigare. Vi har gjort uppror. Vi har gjort uppror, Monica. Dammet och tålstidigare. Tänker att de jobbar och...